Tony Irving om kollegans avhopp i Let's Dance-juryn. Juryn i Let's Dance har förlorat en medlem. Nu berättar Tony Irving om glädjen över att inte vara lika många i juryn som de tidigare var. Det är mycket bättre, jag får prata längre. År efter år får nya svenska kändisar lära sig dans med hjälp av proffsdansare. Och precis som vanligt är det en jury som bedömer deras färdigheter. När programmet började var det Maria Örman, Dermot Clemenger, Ann Wilson och Tony Irving som juryn bestod av. Inför säsong 6 byttes Maria ut mot Isabelle Edvardsson, men sedan 2012 består juryn endast av 3 personer. Än idag är det trion, Ann, Dermo och Tony som sitter på juryplatserna. I en intervju med Hent berättar nu jurygänget om glädjen över att bara vara 3. De menar nämligen att det var positivt att den fjärde kollegan fick sluta. Vad är skillnaden när man jobbar 3 istället för 4? Det är mycket bättre, jag får prata längre, säger Tony. Det finns en konstnärlighet som vi vill ha fram trots att det är idrott och tekniskt. Vi 3 har olika sätt att tolka vår konstnärliga sida, så när vi förmedlar det har vi tid att gå in på hur vi ser på dansen och vad vi vill att de ska utvecklas inom i dansen som individuella jurymedlemmar. Inte bara att vi är en panel där 2 pratar för resterande. Det är jättebra. Dermot Clemenger om att vara 3 i juryn, det blev lite konstigt. Kollegan Dermot instämmer, genom att juryn idag bara består av 3 personer får de alla mycket mer plats i programmet. När vi var 4 fick man välja om det var 2 som skulle prata åt gången, så 2 fick inte prata. För programmet kan jag tycka att det blev lite konstigt ibland när man inte fick prata och sen gav en siffra. Man hade ingen referenspunkt eller publiken hade ingenting att referera till. Nu kan vi prata och backa upp våran kritik med en siffra. Det är lättare för publiken att förstå var vi kommer ifrån, säger Dermot.